allihopa! Idag så tänkte jag skriva. Jag menar svara på en liten frågestund. Och på min Instagram har väldigt många skrivit. Så då tänkte jag läsa upp här. Jag läser upp. Svarar du? Mm-hmm. Hur gammal är Shaggy? 11. Fast nu är det nytt år. Vad blir han då? 11, 10, nej. 12. 12, ja. Hur lång är du? 1,28. Största målet inom ridningen. PS, du är bäst. PS, du är bäst. Nej, alltså man säger det. PS, du är bäst. Största målet inom ridningen. Att det kommer till VM-final. VM? Ja. Inom vilken sport då? Alltså inom vilken disciplin? I fälttävlan. I fälttävlan? Är det roligast? Just nu är det. Mm. Jag fick prova något nytt. Hallå! Vad är det största målet för dig, Chloe, inom ridningen? Klara. Ja, det är bra. Okej, okay. Nästa fråga. Mm. Vad gjorde du så du började på TikTok? Varför började du med TikTok? Musical.ly. Mm. Det var för Tuva. Hon satt så här, eftersom det syns då. Hon satt så här och så här. Och då tyckte jag, vad är det där? Och då sa hon Musical.ly, fast nu är det TikTok då. Då sa hon så här, Musical.ly. Och då sa jag så här, men då ska jag fråga mamma ifall hon kan ladda ner. Så här, Musical.ly. Och då gjorde hon det. Så det var så jag började. Ja. Då du vill jag börja i någon till sport, i så fall vilken? Fälttävlan, för jag har bara gjort en sport. Men det är en sport, det är ju ridning. Ja. Var någon annan sport? En annan sport. Ja. Jag tror du sa... annan disciplin. Aha. En annan sport. Nej. Man kan hjälpa mig. Nej. Ingen sport alls? Jag har bara gymnastik. Som jag går i dag. Hur länge har du ridit? Kanske jag har typ ett år. Ja, du var ett... när jag var i farmorfar så har jag gått till Deni då. Och ridit. Och sen mamma! Vänta lite, Chloe. Så det var så att jag hade henne från jag var ett år. Tre. Nej, när jag fyllde tre, då fick jag Deni. Mm. De var för stora. Och hur gammal är det nu då? Jag är 7. Fyll 8. Ja. Vad är det högsta du hoppat med Shaggy? På ett hinder. Mm. Jag tror det är 70-75. Ja, 70-75. Mamma, jag kan inte starta. Ja, ge mig den där. Den är död. Jag tror inte den har någon batteri, Chloe. Okej. Okay, har du planerat några tävlingar i år? Mm, en. Det är, vad är det någonstans? Vi ska på Penjamp. Vi ska på, alltså jag måste fylla 8 först. Ja, men nu är du 8, så att nu får du lov att tävla. Men vi ska börja med en Penjamp. Ja, vi börjar med. Men sen vill du göra Sugar Cup. Vad är det? Det är den här fälttävlan som vi pratade om nu var hos Pontus. Det är ju så när jag åker till Pontus igen. Ja, men Sugar Cup är ju en tävling där man rider fälttävlans hinder och sånt där. Vi pratade om det. Ja, just det, det är kul. Mamma, kan hjälpa mig? Mm, vänta lite, Chloe. Hur många gånger i veckan rider du? Jag försöker alla dagar. Ja, fast vi är ju i stallet alla dagar. Men du rider ju 4-5 gånger i veckan. Ja, typ så. När skaffade ni Shaggy? Två år sedan. Mm. Jag är 5 år, köpte mamma. Ja. Hon bara, va? Har du gått på något ridläger innan? Och i så fall, ja. Hur många? 2 kan man säga. Ja. Ett hos Kikki och ett i Stora Höga. Ja. Ja. Kikkis var ju helt awesome. Mm. Kikkis var... superduper bra. Det var det som... jag ska åka dit i sommar igen. Mm. Och hur många år är du? Du är 7. Fyller 8 i? Fyller 8 i september den 10. Den 10. Yes. Får du kramp i handen? Mamma. Vad har du köpt din hjälm? Alltså det glittriga. Det glittriga är utkickig. Little World. Little World Hysterium. Ja, precis. Vad... jag kan säga det, man tyckte jag sa det inte så tydligt. Little World, Christeria. Ja. Vad är din största dröm? Min största dröm?
det som jag drömmer typ varje dag. Det är när jag tjejen kommer till VM. Ja, det är en bra dröm. Tänker jag på, antingen så tänker jag på att jag tjejen är vd Lisa och så kommer vi tillbaka till en fälldriftsbana. Mm-hmm. Och det är drömmer där ju. Ja, just det, här om natten. Ja. Vad gillar du mest? Hoppning eller dressyr? Eller fälttävlan. Är det bara de två frågorna? Okej. Okay. Man svår. Mm. Du gillar ju båda väldigt mycket. Mm. Vi ser halva och halva. Kanske blir ja, det är bra. Man kan faktiskt göra både och. Vad är det bästa med Shaggy? Alltså det egentligen är att han är en sån pony som kan göra allting. Han är inte en sån här pony som när man typ har börjat med en grej så kan inte göra något annat. Så det är det bästa med Shaggy. Eller Pall, det som jag tycker. Vad är Shaggys favoritgodis? PS-godisar. Vi tar alla. Han bara. Vad äter Shaggy? Primero, salt. Det är från salt. Ja, ja. Det är sånt där paraffinolja. Mm, varför äter den paraffinolja då? För magen. Ja. Kladdybajs. Mm, för att den ska få kolik, va? Va? Är det därför? Mm. Jag tror inte på banana. Nej, men han äter paraffinolja för att han inte ska få kolik. Jaha. Mm. Du, Hailey, här är en fråga. Brukar du sadla och tränsa Shaggy? Nej. Men du försöker. Men jag tar i alla fall av sadelgjorda. Ja, det gör du. Du börjar lära dig. Men Shaggy är inte så lätt att tränsa. Nej. Du får nästan stå på en pall. Ja, om man ska få in bättre så bort. Mm. Lite klurigt. Mm. Man får ha en god sand och så bättre till andra. Vad har du för favoritfärg då? På hästar är det så här mörk blå. Mm. Och så här pärlor. Alltså det schabraket som jag har på Shaggy. Det står ju Little World Hysteria igen. Mm. Med så här glitterpärlor. Och så är det så här. Alltså rosa på de här kanterna. Och bling, alltså vita blingblingstenar runt. Och sen är det. Alltså mörk blå. Alltså typ den där blå. Mm. På själva innerdelen. Mm-hmm. Vad är det roligaste med skolan då? Jag vet inte. Finns det inget skolan som är roligt? Rasterna är det enda som är roligt. Du. Annars sitter man bara så. Vilka ämnen tycker du ska göra? Vad gillar du att lära dig? Jag var lite sur när vi slutade i skolan. Mm. Det var för att jag bara, jag trodde vi skulle lära oss klockan. Mm-hmm. Du håller på att lära den. Ja, här kommer en bra fråga. Får du allt du vill ha? Ganska ofta faktiskt. Jag tänkte du skulle svara, nej, aldrig någonting. Okej, aldrig någonting. Jo, men du var bra svar. Du får ju faktiskt väldigt mycket av det du vill ha. Mm. Men sen så får man ju kämpa för det också. Vilken är din förebild? Vad är förebild? Som du ser upp till inom ridsporten. Både Malin Bajard, Stefanie Holmén. Mamma kanske? Nej. Hon har tagit ben. Hallå. Nej, hallå. Det har de inte. Och det var någon mer. Mm, vem tänker du på? Nej, men jag tänker på en tjej. Douglas? En tjej? Linda Hed. Jo, Linda Hed. Ja, såklart. Och Douglas lite med, va? Och sen Pontus Hugosson. Ja. Han tävlar också VM. I fälttävlan då. Ja, precis. Kommer du att tävla mycket nästa år, i år? Men det var en kvar. Vem var det med då? Nej, Lundahle. Ja. Jag hittar på det som på klipp. Ja. Kommer du att tävla mycket i år? Ja. Jag kommer tävla alla dagar. Nej. Jag kommer bara så bygga upp några hinder på en tävling. Och så... Vi kommer ju tävla. Alltså det viktigaste som jag känner är ju inte att tävla hela tiden. Utan det viktigaste är att man har skitkul med sin ponny. Och det viktigaste är att man vinner. Så jag orkar inte. Du kommer bli så besviken när du inte vinner. Så ja, det finns inte. Shaggy. Du får galoppera fortare. Det kan du träna på onsdag då. Ja. Galoppera omhoppningstempo. Mm, imorgon. Övermorgon. Va? Övermorgon. Mm. Okej, vi tar några frågor till. Nej, alla.
Ja, men vi, det får inte bli för långt, eller orkar folk inte kolla? Jo, de bara... Vill du ha ett syskon till? Nej, absolut inte. Mm. Det var en konstig fråga. I år då, vad har du för mål med Shaggy? Vilka höjder? Inte vilka... 50-50 rätt året då. 50-60 va? Okej, okay, 50-60. Och kanske till och med 70 näst till vintern. 70-50. Nej, vi får se. 50-60 i alla fall. Ja. Nej! 20 på tävling. Mm, det tror jag inte, det finns inte ens. Hoppas ni tyckte om den här videon och glöm inte att prenumerera på kanalen. Jag älskar jättemycket och glöm inte att tumma upp och kommentera och gott och väl prenumerera. Så missar ni ingenting, ha en jättefin dag. Hej då!